På er allihopa, Joel här. Jag vill säga lite ledtrådar till vad den nya attraktionen kommer bli. Så på tisdag kommer Lisenberget presentera den här nya jättesatsningen som kommer att stå på Spinnerocks plats. Så vad tror ni det kommer bli? Ni får gärna kommentera vad ni tror. Kommentera era vad ni tror det blir för attraktion nästa år. Ja. Så, ni får det så bra. Hej då!